kolla, alltså gud, är inte jag gullig? Gullig idag. Jag har en sån här rosett. Alltså som sagt, jag är ju besatt av Hair Talk by Emily. Mm. Och ja, jag har förstått att rosetter är väldigt inne i år. Och först var jag såhär, Och sen har jag sett det, och mer och mer och mer och mer och mer. Åh, nu köpte jag mig en rosett. Den här är bara från typ H&M. De hade massa olika... tyger på dem. Jag tog någon som var... Det känns som silke typ. Och jag måste nästan vända på mig så ni får se. Så, hoppas någon såg någonting. Och sen har jag haft i min ögonbrynsfärg lite för länge. Så därför jag har lite mörkare bryn än vanligt. Okej, okay, sådär. Jo, det är tisdag idag. Igår var vi ut med jobbet på middag på bistron i... Herregud, problemet. På bistron i Luleå. Åt... Alltså jag och Jennifer tog en alltså jättegod drink. Det var liksom inte äggvitsfluff utan det var något, alltså det kändes som marshmallows på, smält marshmallows. Bara, jättehärligt. Och så var det typ, det var som sur fast ändå så här lite julig. Jag vet inte om det var lingon och hallon, alltså jättegod. Så att om vi ska dit, ta den. Nu vet jag inte vad den heter men ni kan ju förklara. Och skärk till förrätt som också var supergott. Jättegod. Marmelad, jordgubbsmarmelad, och det är alltid det som jag liksom tar bort när vi ska köpa marmelad, för jag tänker usch, det blir för sött, men det var jättegott. Aioli, lite bröd, skärk då, lite ost, och sen åt jag röding och en chokladmos. Ja, så jag var hemma lite senare igår, men det gör ingenting för att jag är ledig idag. Jag är ledig idag och jag är ledig imorgon, så jag har som min helg nu, och sen ska jag jobba torsdag, fredag, lördag, söndag, måndag. Ja. Och på söndag så hoppas jag att jag hinner. För att då är det, varje år så är det bingo. Julbingo i byn. Om man är med i, ja men typ förening. Men vi är med i gymmet. Och, ja. Så vi får se om jag hinner till den. Det hade varit väldigt kul. Jag tror att jag hinner liksom springa in med andan i halsen. Men vi får se. Förra året jobbade jag också, men då hann jag, och vi har ju inte ändrat öppettider, så att om de inte hade det senare förra året så, ja, ni behöver inte vara med på min planering. Ja, jag hoppas att jag hinner på det, för det var lite mysigt med julbingo och liksom få lite fika och sådär. Ja, ja, okej. Det är kallt ute, det är minus 20, och jag ska typ bara vara hemma nu i 2 dagar. Man bara, brukar du göra någonting annat när du är ledig? Nej. Och nej, nu blinkar mitt batteri. Ah! Ja, ja. Så jag håller på att fixa, det är sånt här fixar mode. Jag håller på att byta plats på julstjärnor. Och jag ska göra en krans idag. Jag ska baka citron- och vallmobröd. Det är typ en kaka. Alltså den är ju sötare än vad den är, liksom ett matbröd. Den var så god, vi gjorde den igår, förrgår. Ska jag göra en till, jättegott. Det är det jag ska göra idag och redigera någon tidigare vlogg. Ja, nu ska jag ladda min kamera. Jag håller på och fixar om lite grann. Här har jag precis haft en blomma som inte mådde så bra. Så det är därför det ser ut så där. Jag har ju 2 såna här som jag har haft här och där. Men nu tänker jag att vi kör... Sladden hänger där för att Johan ska få fixa nya sladdar. Ikväll eller när han hinner. Jag har ju 2 såna här så jag tänker att om vi hänger upp dem här. Det är ändå ingen som... Här går ju ingen utan det är som skog och sen är det en granne som bor där. Men... Det är som ingen som ser här, så då tänker jag att vi lika gärna ha de här som jag inte är jätteförtjust i. Fast det har varit ändå lite gulligare nu när man hade så. Oj, vad... Måste diska. Ja, så det är det jag håller på med. Den här kommer inte kunna lysa för den har jättekort sladd. Var stod den vägen? Eftersom att jag tidigare år var helt säker på var som här skulle hänga. Så Johan klippte av sladden och la en sån här och... Nu ska de inte hänga där längre, så ja. Och så tänker jag att de här som jag gillar väldigt mycket ska få vara någon annanstans för att man kan se dem lite mer. Så. Sen beställde jag ju såna här ljus då. Jag har haft det här med lite tidigare, men då har jag haft röda i adventsljusstaken. Och nu tänkte jag, åh, det ska vara lite rolig. Och så fick Johan välja färg, för jag var inte jättebrydd egentligen. Men de var ju så himla korta.
Jag trodde de skulle vara längre, men det kanske inte behövs det egentligen. Och så de mörkgröna och ja, jag vet inte. Jag trodde att färgen var lite annorlunda. Det är ju de här som jag tänkte byta ut. Det matchar ju dörrarna lite grann. Nej, men det här var ändå fint. Och så det här. Jo, jag la bara fast med liksom. Haft massa. Här ser ni de fina röda ljusen vi hade en gång. Den här ljusstaken älskar jag. Det var det första typ juliga jag köpte. När vi bodde i Pajala. En mässingljusstake från Hilke. Så den är tung och fin. Älskar. Och det här var ju en sån rolig grej. Man bara kan byta ut lite då och då. Ja, så var det. Åh nej, nu börjar det ta slut på ved här. Jag hoppas Johan hämtar med när han kommer hem. Nej, men vad heter det? Jag som inte varit ute idag riktigt eftersom att Pixie är hos mamma. Jag som inte behövt gå ut. Då har jag bara passat på att vara inne. Jag ska putsa här också tror jag. Egentligen borde jag göra någon middag till mig själv för att Johan kom hem och så får han. Han och Marcus skulle vara och hämta något på Storheden. Så de äter middag där. Jag vet som bara inte riktigt vad jag vill äta för någonting. Men han fick handla efter vägen för att bilen har inte laddat för jag vet inte. Så jag har inte kunnat ta mig iväg idag. Men såna här önskade jag. Nu har jag 3-pack med stjärnanis som jag tänkte göra en krans av. För det har jag sett en bild på och jag tänkte försöka och se om det blir så fint som jag tänkte mig. Så, nu kanske vi kan jobba lite bättre. Jag måste ju bli galen. Hur har folk gjort det här? Jaha, okej. Okay. Man kanske kan. Sen hade jag egentligen köpt något fint sidenband. För jag som bara hittat sådana som inte är jättenöjd. För om det är någonting som i alla fall upplevs som fett och gött så är det ju olja. Och de här på då är det där som det är. Mysigt i den här tillsammans. Exakt, varms. Klar, det tog ett litet tag. Jag kan inte knyta fina rosetter så att eventuellt får jag om det. Och sen ska jag ta bort de här limgrejerna som man ser. Men var den inte gullig ändå? Jag ska hänga upp den i alla fall på någon dörr och jag ska fixa en liten spik. God morgon, jag håller på och... Nej, det är inte morgon. Nej men gud, vänta, var är klockan? Ja, när man har tagit screenshots på recept så blir det, man blir förvirrad av vad klockan är. Den är 11:30 och jag ska göra ett till sånt här vallmo, frö och citronbröd som jag gjorde för någon dag sedan. Och dricka brömhultslemonad, så den är så jäkla god. Då ska man ha ricotta. Jag har kvar det från förra gången jag gjorde och jag vet inte riktigt annars vad jag ska göra med den. Så det blir ett till och den var så god. Jag trodde ju att jag gjorde ett matbröd. Men det var mer ett väldigt fräscht fikabröd så att... Perfekt, alltså verkligen tips om ni vill ha någonting. Alltså bara typ, jag vet inte, bara liksom gott och nästan lite fräscht. Ja, den här i alla fall, citron, man ska ha citronskal och saft. Vallmofrö, jag har bara hittat sådana här små. Jag hade hoppats att man kunde köpa på någon påse, men nej. Det gjorde oss ganska mycket sånt. Lite grädde, socker. Det står mjöl, eller det står att man ska ha mjöl på kanterna, men jag kör idag på ströbröd. Bakpulver, mjöl, smör och ägg. Så, nu ska vi börja. Yes.
jag går ut och skottar lite grann så att jag inte helt igen, vad heter det, snöat när gästerna kommer hem från jobbet. Alltså jag vet inte hur många veckor de har varit här nu, men ett tag. Men jag tror snart att de är färdiga, för de gör ju något jobb med vindkraft. Ja. Och då kommer nästa gäng. Ja, så det är egentligen därför jag ska ut och skotta. Jag bryr mig inte så mycket om vår egen, för ingen ser ju den eftersom att vägen går där borta. Mm. Det är inte kallt, men det är snöigt. Ja, ni ser ju hur mycket som har kommit idag. Var ska man börja? Jag är på väg till jobbet, men ser ni min glowiga bas? Jag köpte en ny produkt igår som var på Kicks julkalenderlucka liksom, så det var bra pris på den. Jag ska hämta så får ni se. Ja, jag är på väg till jobbet så att det är lite stressad. Den här, och då har jag ju trott nu ett bra tag, att det är det här man sprayar ut på sig. Men det är ju liksom bara hur förpackningen är liksom målad, färgad, gjord. Så nu ser jag här i ljuset, eller det är liksom en vätska där i. Och det blev så fint, det är liksom, det är något guldaktigt i den, alltså känslan. Men sen att den är lite oljigare än vad typ andra setting sprayer är, så jag tyckte att den blev jättefin. Jag vet inte hur det kommer hålla för första dagen jag har den, men alltså det ser bara fräscht ut. Så nöjd. Det kommer lite snö. Så jag ska ta på mig uggsen och traska iväg. Och vi syns väl kanske ikväll 8 då. Eller imorgon, fast då jobbar jag också till 8. Och sen jobbar jag helgen och sen jobbar jag måndag. Vi ser, det blir väl lite hattigt. Eller vad säger man, hattigt? Plängigt. Ja, någonting. Hejdå. Hallå, alltså kolla vad fint det blir här. Det bara fylls på. Och aldrig kommer de rikas upp. Nej, vi har alltså en tom där tror jag. Ja. Johan dammsuger. Jag håller på att fixa. Vi ska göra saffranskons ikväll. Och så köpte jag, alltså, köpte jag tillbehör lite här och där under veckan. Typ, så när jag hittade någonting gott. Vi har saffran. Skons. En rabarbervin och vaniljmarmelad. Sen har jag även saffrans och apelsinmarmelad i väskan som jag köpte på jobbet. Den här. Nu tänkte jag skära bitar. Den är alltid liksom bra. Ja, alltså jag vet inte ens det här är bakgrunden. Lite ölkorv. Jag ska köra lite också västerbottensost som jag ska ha på några av skånsen. Och även att jag ska kunna hylla av till som jag på om man vill. Mandlar och sådär. Så att sen är jag tillgång i kylskåpet. Så det är såhär roligt. Det här är ju kanske inte någonting som alla ska göra. Jag älskar dem. Så det ska jag göra lite pizza. Den här min pizzeringen. Det var det egentligen. Och så behövde jag en liten cola. Nej, jo, cola. Jag är osäker om det var Pepsi eller vad jag hade. Så, och vad är det där utan ett sugrör? Åh, herregud. Jag har typ inte druckit på timmar, känns det som. Sa jag att vi får besök?
sa jag nog inte. Men det får vi. Klockan dag väldigt mycket. Jag ska jobba imorgon. Nu har ni mina skor här. Så jag går inte en centimeter utan lamp igen. Så att de inte brinner lika tant imorgon. För imorgon tänder vi andra. Tudu. Brickan. Vi bara, men vi gör dubbelsats. Alltså, det här är mycket. Här gör Johan någonting. Någonting. Ska jag föreställa Staffans Stones? Mm. Men då man inte kör då. Ja. Brukar bli så. Och här har jag förberett lilla brickan. Alltså jag tyckte den här såg väldigt liksom trevlig ut, lagom, nyttig. Jag ska ta fram, ja där har vi för lite godis, mycket fram annars choklad också. Och sen ost till skånsen, smör till skånsen, skånsen och så ska vi göra glögg. Så där. Och då har vi här, jag tror vi ska köra på Vildmarks. Där, inte där. Vildmarks där, den är ju väldigt god. Mm. Alltså om det är någonting jag önskar mig i livet så är det en osthyvel som inte ser ut så här. Och som är bra, för att vi har en snyggare men den funkar, den är katastrof. Här vet jag inte vad som hände, Johan. Den här ser bättre ut. Ja. Och här är den här saffransmarmeladen. Så västerbottensost, vi la ingenting på dem. God morgon. Gårdagens morgonpasset är på. Johan håller på att koka kaffe till sig själv. Och jag har tänt andra ljuset. Det andra är det. Och här har vi lite. Där ligger, det där är egentligen mina sådana bollar som jag brukar ligga och liksom rulla på typ. För det kan vara skönt för musklerna. Men Pixie, jag börjar leka med den där. Så det är nog därför den ligger där. Vi ska äta andra advents frukost innan jag ska få jobbet. Det är alltså rester från igår egentligen. Saffranskons, saffranapelsinmarmelad, västerbottensost, lite av charken som blir kvar. Den där skinkan vet jag inte vad den heter, men den var jättegod. Annars brukar jag tycka att de smakar lite konstigt, men den smakar väldigt gott. Johan har tänt ljus. Kolla förresten så fint nu när Johan har. Han har lagt lamputtag här uppe på båda. Jag tyckte det var mycket typ fräschare med de där två här än det vi hade tidigare. Men alltså, ja. Vi måste hitta något fint på bordet för att det blir också bara avlastningsyta. Vill egentligen inte alls ha en spegel med svart ram där. Vill ha något annat. Och så tror jag ju som sagt att det ska vara snyggare och svarta stolar. Men jag kanske får försöka få in svart på andra sätt. Men inte den där någonting annat. Mm. Jag hade väl hittat någon jättesnygg typ tavla som ändå passa in i den här stilen, men det är lite svårt. Vår nya besatthet, men det är så lätt. Man bara slänger på det man har. Här har vi mozzarella, tomat. Vi kör tomatpuré den här gången och inte kraftfärs, för det smakar typ konstigt tycker jag. Mozzarella, salami och rucola. Och här har vi tomatpuré, västerbottensost, grönkål. Och vi har en julskinka i ugnen, men den har inte riktigt blivit klar. Så jag vet inte om vi ska äta den bara så där nu. Vet inte. Här, så här på kvällen. Jag vill kolla vad vi har. Det där är egentligen bara den lilla högen. Mitt i bäckfimma. Jag kunde inte sitta still som vanligt. Den där är typ det jag kände att jag ville ha. Men jag börjar känna att jag vet inte om jag gillar det där. Sen hittar vi en massa silveriga och gamla vita kulor från, jag vet inte, jag har köpt dem. Ica Maxi kanske någon gång. Som ska till gårdshuset. Skram. Mm. De har inte gjort än, de ska göra sen när jag kommer hem, tänka. Men jag kör lite rygg och
axlar idag. Jag brukar inte köra den kombinationen, men det kändes rätt idag. Jag var typ ensam på gymmet, så det var jätteskönt. Nu ska jag till stan lite snabbt. Mina skor blev fullt. Jag ska till stan lite snabbt och sen åker jag hem igen. Jag ska se om vi hittar kanske en liten julgranskula eller någonting som vi kan hänga i granen som vi ska ta in ikväll. Det hade varit väldigt kul. Köpt glitter. Jag är hemma nu. Jag för att jag tänkte ha på jobbet imorgon. Det är Lucia. Så jag tänkte att det kunde vara lite gulliga där och ha kanske lite glitter i håret. Vi får se. Men då får jag på något. Gud vad kul att ha en fin bild på grisarna kanske. Om de lyckas lägga på dem och sånt där. Och så är lite mutor här. Lite morot och rucola. Ska se. Ska vi se, jag håller på och förbereder för att granen ska in ikväll när Johan slutar jobbet. Och här tänker jag bli bra, så den där får jag ta och flytta på. Ska vi se, jag har köpt en ny julgransmatta det här året. Jag har inte haft någon, jag tror att vi hade en första året, men sen har vi inte haft någon. Den här tyckte jag var väldigt fin, den är från Nordic Nest. Jag vet inte vad det var för märke av Firm Living. Så, sen har vi någon julgransfot, sån där vanlig grön, röd. Så. Kolla här. Det här liksom julgranshjärtat, eller ja, det är ju någon som man får någon fokus. Sån där som man kanske redan gjorde insen när jag hade den ute hos grisarna. Ja, men jag köpte i alla fall på reprisen för, nej, Röda Korset på, för 15 kronor. Tog bort liksom snöret som var där och så gjorde jag ett eget litet. Jag ska ha som dekoration någonstans, men jag vet inte riktigt vars. Förutom att jag pysslar på med det så köpte jag såna här idag. Två stycken. Det ska alltså se ut som en liten karamell, fast man kan ha det som julgranskula. Så i butiken hade de hängt och den liksom i snören så här och i julgranen. Jag funderar på om man ska göra så, eller om man ska ha framme som, alltså med godis, fast på, även om man bjuder på någonting, för att göra det lite snyggt. Vi får se. Jag får två såna i alla fall. Det var lite gulligt. Det är någon slags plast. Jag tyckte den här färgen, alltså vin, eller inte som, jag vet inte om det är vinrött eller, alltså, ja men, ja, nu skulle jag nog kanske kalla det här för vinrött. Det är så fint tycker jag. Alltså, helt plötsligt, aldrig gillat den färgen, men i år, så fint. Jag vet att det är lite brandrisk när man knyter, vissa brukar knyta sina ljus, eller rosetter typ i mitten av ljuset, men jag har knyter dem längst ner och så kommer jag ändå bara på dem här medan vi sitter i samma rum. Så det är nog ingen fara. Annars kan man ju knyta här på själva ljusstaken också. Pratar man sig om det? Åh, gud, nej. Ja. Ja, pissa vad vi ska göra. Ni har ju varit med förr.
Tyvärr blir det inga att pynta gran idag, men den måste tina först. Vi kommer bort det varenda jävla år. Men ner ska den. Kanske två. Eller så tar vi en nu. Och sen. Ja. Mm. Sen en till gårdshuset. Åh, herregud. Upp till knäna. Lite läskigt det var. Åh, här måste jag säga. Som vanligt. Bryter vi för att jag avslutar på den här vloggen. Det här blir som en liten extra vlogg förhoppningsvis. Ganska tätt in på den förra. Det är för att jag känner att jag ligger lite efter med redigering. Och man vill inte se så mycket julfix efter jul. I alla fall inte jag, så jag tänker att då skyndar jag mig en till vlogg helt enkelt istället. Och sen har vi en till kvar. Och den så får ni se. Och i nästa vlogg så får ni se när vi klär. Eller vi byter gran. Den första mådde inte bra, så här har vi en ny gran. Vi ska på julmiddag. Julbord. Och slå in paket och lite sånt där. Lite mer julfix helt enkelt. Så den kommer sen förhoppningsvis också innan jul. Vi ska se vad jag hinner med. Jag jobbar hela den här veckan så att... Ja, tack så mycket för att ni kollat. Ha det bra, vi syns igen i nästa. Nu ska jag iväg och jobba. Klockan är jättetidigt på morgonen. Hej då!